Varmt välkomna till det här seminariet där vi vill inspirera och ge kunskap till er företagare och entreprenörer som är på väg in i eller mitt i en utvecklingsresa. Idag ska ni få höra två företagsresor och efter det så ska vi prata med två investerare som ska berätta om deras syn på det här med team och kapital som gör att man kan gå från en idé till en skalbar innovation. Jag heter Lisa Elfström och jag är rådgivare på Almi. Vårt jobb på Almi är att ge näring till företag i Sverige, små och medelstora företag i Sverige, så att de kan gro och blomstra. Och det gör vi bland annat genom finansiering, rådgivning och riskkapital. Och just det här seminariet presenteras av Framgångslyftet. Vi kommer få prata med Ulrika Gers från Contigo Care. Vi kommer träffa Magnus Claesson från Life Science Invest. Och vi kommer också avsluta med Natasha Palm som jobbar på Almi Invest. Men vi ska börja och få träffa en riktig entreprenör, Johannes Valfridsson från PO Sensor. Han är numera en av delägarna av tre ägare i PO Sensor. Och det här företaget har gjort en väldigt spännande företagsresa som du, Johannes, ska få berätta om. Och vi är särskilt intresserade av att höra just vilka pusselbitar som är viktiga för att få en hållbar tillväxt och hur ni har gjort det i just ert bolag. Jag tänkte länge över. Du är med på länk idag. Varmt välkommen, Johannes. Tack så mycket. Jag heter alltså Johannes Valfridsson. Och jag vill berätta lite grann om PO Sensor, det bolag som jag driver sedan några år tillbaka. Och resan började med de här två forskarna som numera är pensionärer och som jag mötte för ett antal år sedan. Och de hade en idé som jag tyckte var spännande. Det var en forskningsbaserad produktidé som skulle ge vården en möjlighet till förbättrad riskbedömning för trycksår så att trycksår kan förebyggas mer effektivt. Och trycksår är kortfattat ett elände, men jag ska berätta lite mer om det strax. Och jag tyckte att det här kändes som en bra idé att engagera sig i, och jag har själv en entreprenöriell bakgrund. Och vi blev ett litet team, vi tre då, som drog igång verksamheten i PO Sensor. En liten bakgrund om trycksår. Trycksår är något som man kan få på kroppen när man börjar ligga eller sitta mer än vad man har gjort tidigare. Och på bilderna där ser ni hur en häl kan se ut och hur en skinka kan se ut. Men googlar man trycksår så kommer man att hitta mycket värre bilder än de här, kan jag säga. I huden har vi ett blodflöde, en mikrocirkulation som ska fungera, och den ska variera när man lägger tryck på huden. Den ska faktiskt öka när man lägger ett litet lätt tryck på huden. Men det har visat sig att det gör den inte hos alla individer. Och de som har en nedsatt mikrocirkulation i huden har en ökad risk för trycksår. Och de som har den här nedsatta mikrocirkulationen, de bör få förebyggande åtgärder så att de inte får trycksår. Man kan jämföra det med att mäta blodtryck på människor och ge förebyggande åtgärder och försöka undvika att de som har högt blodtryck får hjärt- och kärlsjukdom. Och det vi gör med PO Sensor, vi har då tagit fram en apparat som ser ut nästan som en blodtrycksmätare som kartlägger mikrocirkulationen, blodflödet i huden, så att man i vården kan veta vem som har den här nedsatta mikrocirkulationen. Och det här gör vi med hjälp av ljus. Och det fungerar faktiskt lite grann som en pulsklocka. Att man skickar in ljus och mäter det ljus som kommer tillbaka. Och då får man ett mått på blodflödet. Och vi satte ett mål att vi ska förse vårdgivare och patienter i hela världen med ett bra verktyg. Så att de kan bedöma risk för trycksår. Så att trycksår kan förebyggas. Och då kan man minska lidande och kostnad som orsakas av det här. Och trycksår är faktiskt en dödlig åkomma som drabbar var sjunde patient på svenska sjukhus. Så det är förmodligen vanligare än någon enskild sjukdom eller olycka som gör att man hamnar på sjukhuset. Så trycksår är verkligen en allvarlig sak som orsakar mycket skada och problem. Och baserat på den här forskningen som då mina forskare har stått bakom, men också internationella forskare, och den idé som de här forskarna hade, så startade vi en resa och vi satte upp ett mål. Och så bildade vi bolaget PO Sensor. Och ett bolag är ju egentligen bara en juridisk konstruktion, ett sätt att, en form för att arbeta och ta sig från idé till det mål man har satt upp. Och det första vi behövde, förutom forskningen och idén då, det var ju pengar helt enkelt, finansiering.
Och vi stoppade in en del egna pengar, vi fick lite bidrag, vi fick lite lån och vi fick lite ytterligare bidrag. Och till slut så hade vi fått ihop ett par miljoner som gjorde att vi kunde börja. Vi la ner en hel del eget arbete på det här också, men bygga ett team, anställa människor. Och i början så anställde vi ingenjörer som vi tillsammans med kunde utveckla den här produkten. Och produkten såg inte alls ut som idén gjorde från början när den var klar. Det finns flera orsaker till det, men en lärdom är väl här, eller en erfarenhet, att man får vara öppen i sinnet och försöka knåda sin idé så att den verkligen blir bra och tillgodoser kundernas och användarnas behov. Vi är ett medicintekniskt bolag och vi styrs av ett regelverk för att vi ska kunna CE-märka produkten, och här läste vi väldigt mycket i början på vilka krav som ställs, men också så lät vi produkten anpassas till det regelverk som finns för att göra den här resan så enkel som möjligt. Och det är väl också en liten punkt att nämna här, att inte sitta för fast i sin produktdefinition utan faktiskt anpassa den till hur regelverket ser ut så att man gör det så enkelt som möjligt för sig. Och för att det ska vara möjligt att ha ensamrätten till det här och skydda det här och kunna få finansiering, så har vi också sökt och fått ett par patent på den här produkten. Och vi har också på ett medvetet sätt hemlighållit en hel del om hur den fungerar, hur mjukvaran är uppbyggd, hur mättekniken fungerar och insamlade data. Sånt som vi bedömde är svårt att skydda med patent, det håller vi istället hemligt. Tidigt i utvecklingsprocessen när vi tog fram produkten så började vi att prata med potentiella användare och beslutsfattare ute i vården inom sjukvård och äldreomsorg. Det är de två sektorer som vi vänder oss till. Och jag tänker att man ska faktiskt skämmas för sin produkt när man börjar gå ut och visa den. Man kommer med en ganska risig prototyp och en ganska kanske diffus bild av vad man vill göra. Men man ska inte utveckla färdigt innan man börjar prata med sina kunder, för då kommer man kanske att lära sig att det här var inte vad de ville ha. Och en del av dem som vi pratade med tidigt, de blev förmodligen avskräckta och blev inte våra kunder eller användare. Och en del som vi pratade med tidigt, de har blivit kunder och ambassadörer för oss, och de känner att de har varit delaktiga i utvecklingen av den här produkten. Det är inte farligt att prata med användare och kunder tidigt, även om man tycker att det känns för tidigt. Och i just vår bransch är det viktigt med evidens också. Man behöver bevisa att den här produkten, när den är klar, gör det den ska, att den inte är skadlig för patienter och att den faktiskt hjälper vården med det som vi påstår att den ska kunna göra. Det kallas evidens, att vi genomför i vårt fall kliniska studier, och det har varit ett ganska omfattande arbete för oss. Och just det här med evidens och det regulatoriska är kanske två, ja, lite särdrag för den här medicintekniska branschen där vi rör oss, där de här två sakerna blir lite bromsande för processen och lite tunga att ta sig igenom. Men man kan också tänka att har man arbetat sig igenom det här och har sitt regulatoriska godkännande och har sina kliniska studier på plats, då har man också byggt ett konkurrenshinder för andra som vill göra samma sak. Och marknadsverifieringen, det här pratandet med kunder och beslutsfattare, användare, det är också det som leder in på försäljning. Och i början ganska blygsamt, de första kunderna man får blir ju väldigt viktiga som referenser. Men efterhand så knaprar man sig fram förhoppningsvis och hittar nya kunder på de marknader som man har bestämt sig för. Och här har vi varit ganska, vad ska man säga, fånga tillfället i flykten. Vi har naturligtvis haft en strategi och funderat på vilka länder och vilka typer av kunder vi vill hitta. Men ibland blir det inte exakt så. Och då säger vi naturligtvis inte nej till kunder som dyker upp i vår väg, utan vi säljer till den som vi kan sälja till. Och var befinner vi oss nu då? Ja, vi är väl ungefär här. Vi har funnits med vår produkt på marknaden ungefär 3 år från att vi började sälja de allra första enheterna. Vi har byggt en ganska stark evidens, men när vi nu rör oss ut i världen så dyker det upp nya frågor och det blir lite nya krav som vi behöver visa att vi kan tillgodose på ytterligare marknader. Men för varje kvartal så säljer vi mer och vi säljer till nya typer av kunder. Och teamet har vi byggt vidare. I början, som jag nämnde, så var det ingenjörer som utvecklade produkten. Och längs vägen så har vi anställt människor med bakgrund som från vården, som arbetsterapeuter eller sjukgymnaster. De använder vi för att sälja och för att utbilda våra kunder. Vi har anställt en person som arbetar med
som har en bakgrund inom logistik och som också sköter vår administration i bolaget. Så att vi är en ganska blandad skara, just nu 8 personer där ingen är den andra lik. Och vi har i bolaget fler funktioner än vi har personer, och det betyder ju att man får vara ganska flexibel som anställd i ett sånt här bolag, och man får gärna ha flera strängar på sin lyra, så att det är den typen av personer man vill ha in i verksamheten. Och som ni kan se på bilden här, så stapeln för team, den fortsätter ju ända fram mot målet. Stapeln för finansiering, ja, än så länge är vi beroende av att vi har extern finansiering genom investerare och även långivare. Men i takt med att försäljningen ökar så minskar ju det behovet och kommer att minska. Och på lite sikt, när vi börjar närma oss det här målet att komma ut i hela världen med vår produkt, så kommer det behovet att minska. För då är det ju försäljningen som bär våra kostnader. Ja, det här var en liten kartbild av de pusselbitar som vi har, eller de viktigaste i alla fall, som har funnits med i vårt bolagsbyggande och på vår resa och ungefär var vi befinner oss just nu. Och med det så vill jag tacka för mig. Tack Johannes! Superspännande och väldigt roligt att höra att du pratar mycket om samma saker som vi på Almi också pratar väldigt mycket om med våra kunder. Att ha en tydlig strategi, och du pratar väldigt mycket utifrån ett mål som ni formulerade tidigt. Sen älskar jag också hur du säger det här att man ska gå ut tidigt och testa och inte skämmas. Det har jag inte riktigt hört, men att man vågar där och inte, ja, helt enkelt testa och träffa kunder och användare väldigt tidigt i processen. Om jag får flika in där, så sa jag nog egentligen att man ska skämmas. Man ska skämmas, sa du till och med. Ja, ja. Du är helt rätt. Ännu man värre. Ska inte känna sig färdig. Man kan känna sig lite dum när man kommer och visar de här tidiga prototyperna. Då tror jag att man gör det vid rätt tidpunkt. Om man har med sig den, då är man rätt ute. Underbart. Ja, när vi pratade inför det här seminariet också, så sa du också någonting om så här, man ska alltid vara en säljare. Man är alltid en säljare, och då tänker jag, vad menar du med det? Ja, alltså man tänker naturligtvis att i förhållande till kunder så är man ju en säljare. Men om man har en företagsidé och en produktidé som man ska bära längs den här resan, så måste man ju på något sätt få med sig andra människor på den resan. Finansiärer, anställda, leverantörer. Man måste ju hela tiden bygga ett förtroende och få andra att engagera sig i det man vill göra. Och på så vis så är man ju alltid en säljare av sin idé och sin väg. Just det. Och det tänker jag också när du bildar ditt team, när du ska hitta rätt personer. För det har vi också pratat lite Absolut. Om, att hitta rätt personer, ja, och få med dem på vägen. Just det. Om man tittar lite bakåt, så här, man ska inte ångra saker. Men om du tittar bakåt, vad skulle du ha gjort annorlunda om du började om idag? Eller kanske vad du har lärt dig? Ja, det finns alltså många saker i smått och stort som man kunde och kanske borde gjort annorlunda. En sak som jag kommer att tänka på är att vi vänder oss ju tidigt till kunder och användare och visade vår produkt och fick en acceptans på den eller fick synpunkter på den också. I just vår bransch så finns det något man kallar key opinion leaders, viktiga människor som påverkar besluten som tas ut i vården. Och de har ju vi närmat oss många sådana efterhand, men kanske kunde vi gjort det ännu tidigare också. Vårt mål ligger nog kvar, men det vi arbetar med nu är ju att sälja allt mer. Och det är ju processer som inte går så snabbt hos den typ av kunder som vi har. Offentliga kunder som vill se mycket bevis på att det fungerar innan man köper. Och vi lär oss ju också av de kunder och användare som vi har nu, som börjar bli ganska många. Och att då också uppdatera produkten och vässa den och göra den bättre och se det som en tillgång varje gång någon ringer supporten. Så att vi arbetar egentligen med två flöden just nu. Det ena är ju att sälja både Sverige och internationellt, och det andra är ju att ytterligare förbättra produkten och användbarheten. Mm. Jag tänker att du pratar mycket om team, och det är ju ert team på nu 8 personer, men ni har också skapat ett större team när jag hör dig berätta liksom i de här viktiga människorna runt er, nätverket, använda liksom kunder och användare. Är det så ni tänker också, eller hur? Ja, så är det. Alltså, det är så, vi är leverantörer som är väldigt viktiga för oss, men vi är också människor, ja, kunder, forskare, användare som är väldigt viktiga, och deras lojalitet med oss är ju väldigt viktig att vårda.
Och de bidrar ju med väldigt mycket inspel också. Och den typen av engagemang som vi får är ju jätteviktigt för bolaget ur olika aspekter. Mm. Hur har ni fått stöd från Almi i er resa? Och vad har det framförallt kanske resulterat i? Ja, jag skulle säga att det är vid två tillfällen som det har varit särskilt avgörande. Jag nämnde att vi skrapade ihop ett par miljoner i början på lite olika sätt. Och då var ju, det var en del bidragspengar från Almi för att ta fram de första prototyperna. Vi fick ett innovationslån från Almi. Och det där kunde vi då lägga ihop med pengar som vi själva satte in och motfinansiera ett annat bidrag. Så att de här Almi-pengarna vi fick i början, jag tror faktiskt de fyrfaldigades genom att vi kunde få andra pengar tillgängliga tack vare dem. Så där var ju Almis bidrag väldigt viktigt. Och sen hade vi en lite knepig period, det var när pandemin slog till. Dels blev investerarna väldigt oroliga där den våren och dels skulle vi just då ut och börja sälja. Och sjukvård och äldreomsorg, det vet ju alla att de drabbades väldigt hårt av pandemin och det blev i princip stängt där. Och då fick vi en bryggfinansiering från Almi, pengar som vi lånade under en period där innan vi kunde säkra upp ny finansiering genom investerare. Så vid de två tillfällena tänker jag särskilt att Almi hade stor betydelse för oss. Mm. Kul att höra. Det finns massor mer frågor som man naturligtvis vill ställa till dig, men du kommer tillbaka lite senare i sändningen i vår panel då. En av de största utmaningarna i modern tid när det gäller hälsa och välmående är just beroendesjukdomar och psykisk ohälsa. Och nu ska vi få träffa ett företag, Contigo Care, som vill revolutionera beroendevården. Och med mig nu i studion har jag Ulrika Gersh. Du är vd på Contigo och vi ska få ta del av dina erfarenheter från en lång bakgrund inom life science och medtech. Var börjar vi? Hur berätta om Contigo? Ja, Contigo Care kan vi ju då berätta lite mer djupgående vad vi gör. Contigo Care är ett innovativt e-hälsobolag som finns här i Uppsala. Där vi har vårt huvudkontor, men vi har också ett intresse i Finland där vi är också och arbetar. Vi jobbar ju precis som du säger inom beroendevården. Vi är nischade inom beroendevården. Men beroendefrågor är ju ofta sammankopplat med en psykisk ohälsa. Så vi är också inom psykisk ohälsa. Våran plattform heter Privikt. Det är en e-hälsoplattform som jobbar med AI-prediktionsmarkörer och även där vi har också en inloggning för att du ska veta att du är du, så att man är en, så att man checkar av att det är du som tar behandlingen. Sen har vi olika typer av applikationer på vår e-hälsoplattform. Och e-hälsoplattformen heter Privikt. Våra applikationer heter också Privikt. Vi har Privikt alkohol, vi har Privikt drugs, vi har Privikt gamble och vi har Privikt mind. Men sen har vi också ett familjestöd som gör att vi kan hjälpa anhöriga och familjer om man har en beroendeproblematik i hemmet. Vi har funnits idag kan vi säga att vi har funnits mer än drygt 10 år. Det startades av grundaren som hade själv ett beroendeproblem som tyckte att det var inte tillräckligt med att skickas till behandlingshem. Utan att det fanns ett behov på marknaden. Det finns ett hål att täppa igen. Och det är ju framförallt att när man åker in och ut från behandlingshem. Och att man också kan hjälpa och behandla när man inte träffar sin sjuksköterska eller sin terapeut. Så då är det ett digitalt stöd för den här målgruppen. Så att det är någonting som vi har utvecklat nu under drygt 10 år. Vi har också kunnat, med den data vi har från mer än 2 miljoner mätningar och alkoholtester och nu också inom droger, så har vi kunnat utveckla AI-prediktionsmarkörer. Och då kan man undra, vad är då prediktionsmarkörer? Ja, berätta! Ja, och då handlar det om att Privikt står ju för prediktion och prevention. Yeah. Det är så finurligt. Mm. Prediktionen gör att du kan, genom att vi har samlat in så mycket data under så lång tid. Och när du har fått våran
applikation och den här hjälpen som nu kommunerna har idag, så kan vi genom mönster, avvikande mönster, redan innan du tar ett återfall, så kan vi upp till 2 veckor känna av att det finns, nu är Kalle eller Anna på väg in i ett dåligt mönster, och då kan man sätta in stödåtgärder och insatser redan innan det händer. Mm. Och det här är helt revolutionerande. Vilken utveckling. Och det, jag tänker, ni har också samlat data under lång tid, för det betyder ju också att ni har funnits ganska länge som ni nu kan dra nytta av, så att säga. Ja. Var det tanken från början eller inget råkar bli? Eller hur gick den liksom resan till? Eller? Ja, och då är det ju så att i och med att det är ju mycket, man pratar om maskininlärning och man pratar om AI, och man kan inte utveckla AI-applikationer eller algoritmer om man inte har mycket data. Exakt. Vilket gör att vi redan från början har gjort, det var medvetet att vi skulle samla in data, och vi är ju världsledande med att ha väldigt mycket data om just beroendeproblematiken. Och det jag glömde också nämna i början, det är ju att vi också har Predict Gamble. För det är ju det som också poppar upp nu bland de yngre målgrupperna. Mm. Där vi också ser att man har ett beroende och börjar spela och försöka hitta lösningar som gör att man kommer ut från de här beroendeproblematiken. Det låter fantastiskt, och att det börjar finnas mer verktyg till hands. För det är ju stora utmaningar, som du säger. Om du tittar tillbaka på företagsresan de här 10 åren. Mm. Kan du beskriva lite resan, stegen, viktiga punkter och vad du tar med dig från det? Jag skulle säga att när man startar ett bolag precis i begynnelsen, så hade ju vi en fördel att en av grundarna var ju själv en riskkapitalist. Så han kunde gå in med pengar. Men sen under resans gång så var det helt avgörande att få stöd utifrån. Och här var ju Almi en av våra tidiga samarbetspartner. Därför att det handlar mycket om att ta den här språngbrädan. Var är jag ska, vad ska jag nu? Hur ska jag navigera i djungeln? Vi är inom ett medtech-segment. Det är otroligt mycket regelverk och mycket krav på vad vi ska göra och inte göra. Och här är det väldigt viktigt att också ta den här externa hjälpen. Och ibland så kan det vara så att man kommer in i ett läge att man behöver ta in mer kapital. Eller att man behöver göra en bryggfinansiering eller ett lån. Och då är ju Almi en jättefin och bra aktör. Och ibland så kan det vara så att man behöver nätverk och bolla. Och känna att man är på rätt spår. Att man har rätt marknadsplan, att man tittar på rätt lösningar, och då är det också bra att ha hjälp utifrån. För man blir också väldigt engagerad och väldigt brinnande för sina lösningar, vilket gör att ibland kan det vara bra att få det här utomstående perspektivet. Få hjälp och lyfta blicken. Ja. Absolut. Var är ni nu? Vad är ert nästa steg och vad tänker du framåt, både med utmaningar och möjligheter? Och vad är viktigt i den resan som du ser framför dig? Just nu så står ju då Contigo Care och Previkt, alltså hela plattformen, inför en jättespännande resa. Vi har ju fått enormt mycket publicitet det sista året. Därför vi har gått ut och annonserat att vi har lanserat Previkt Drugs. Och Previkt Drugs är att du kan genom din mobiltelefon så kan du detektera om du har ett drogberoende, om du är drogpåverkade. Det här är väldigt revolutionerande. Och så idag är det faktiskt, den största utmaningen är att kanske inte gasa för fort när man har fått mycket publicitet, utan hålla sig också till sin plan, hur vi vill säkerställa att vi har en produkt som fungerar på marknaden, vilket vi har gjort nu då. Genom att vi har också gjort pilotstudier med riktiga patienter, inte bara i klinisk miljö, utan vi har också validerat att den applikation vi har nu, Previkt Drugs, inte bara fungerar i labbmiljön, utan också fungerar hos verkliga patienter. Så att i det här fallet, så våran utmaning är att vi vill ju naturligtvis skynda på för att komma ut på marknaden, för det finns ett enormt värde i det här. Mm. Och det finns en stor internationell möjlighet.
Men att vi håller oss också till att vi är ju ett evidensbaserat bolag, vilket gör att vi är ju under ett hårt regelverk, ja, och vi följer det regelverk och de krav som sätts på oss. Så vi vill behålla den här trovärdigheten framåt. Mm. Så att för våran del så handlar det mer om att hålla oss till planen, men också att testa nya möjligheter. Vi går ifrån att vara inom vården till att ha stora intressen på den privata marknaden. Och det här är ju en enorm utveckling för Contigo Care. Yes. Att gå från vård till privat. Några frågor jag tänkte. Teamet är viktigt, är du inne på. Vad mer är viktigt i en sån här resa? Ja, alltså, och det är ju, teamet är helt avgörande. Och jag brukar säga att det finns tre bollar, det här säger mitt team hemma på Contigo Care till mig flera gånger, att jag upprepar mig. Men det, för våra fokusområden har varit teamet, det har varit sälj och det har varit drogapplikationsutvecklingen. Och de tre bollarna håller jag fast vid. Teamet är helt avgörande. Vi har ett fantastiskt team. Vi har alltså alla som jobbar på Contigo Care är i Sverige. Det är ett svenskt team som jobbar. Vi tar också in resurser utifrån de behoven vi har. Mm. Så när vi har toppar av saker som behöver göras, då tar vi in konsulter och experthjälp. En del utav dem vi tar in har varit med oss från start. Så de är lika mycket Contigo-anda som vi andra som är anställda. Men det är viktigt. Mm. Sen så pratar vi om sälj. Sälj är viktigt. Nu är ju vi marknadsledande inom kommunmarknaden som har beroendefrågorna hos sig. Det finns över 60% av kommunerna i Sverige har våra lösningar. Men sälj är också en väldigt viktig faktor, att vi behöver fokusera och också se nya affärsområden och nya möjligheter. Kanske också om regionerna tar ansvaret, vilket är under diskussion, att vi också ser över hur vi säljer och hur vi paketerar det och var vi finns och var vi marknadsför oss. Mm. Så det är den andra bollen. Sen så handlar det ju om en stor del av också finansieringen. Mm. Men den ligger också som en förutsättning, en hygienfaktor. Som vi måste få in. Ja, precis. Så vi måste. Så teamet, finansiering. Och sen kommer vi ju då till drogapplikationsprojektet. Att fortsätta utveckla och vara relevant på marknaden. Mm. Nu när ni ska ut på en internationell marknad, hur tänker ni då? Hur med att testa era affärsmodeller eller andra typer av kunder? Hur jobbar ni för att nå en sån marknad? Eller vad är nästa steg där? Vi är ju lite och nosa nu. Vi står inför en situation i att vi tog tillbaka ansvaret för den finska marknaden. Vi har alltså haft, tidigare hade vi en distributör i Finland. Men vid årsskiftet så avslutades det samarbetet. Så vi har nu då Finland själv som vi sköter från Uppsala. Vi har också gått ut och annonserat en stort samarbete med en jätteaktör som heter Mehiläinen. Som har nästan 40 000 anställda som vill använda Contigo Care för att utveckla deras affär. Så att vi är ju internationellt, så är vi i Finland. Vi får propåer från andra länder. Vi har forskning i Nederländerna när det gäller drogapplikationsutvecklingen. Men vi är väldigt selektiva här nu. Mm. Därför att vi kan inte ta alla länder. Vi måste prioritera en eller två. Vi brukar prata om på Almi att behålla fokus och stanna med sin plan. Är det lite där du säger här också? Ja, men det är lite så, för man kan bli lätt förblindad, och det är det jag säger, att vi får lite grann, när vi går tillbaka till att säga att vi har en plan, drogapplikationen, att vi har lanserat den här drogapplikationen, att vi använder mobiltelefonen, och det låter ju kanske helt banalt, men det är jättesvårt att verkligen hitta en lösning som detekterar inte bara cannabis utan också opioider och amfetaminer och alla nya syntetiska droger som kommer på marknaden. Mm. Så att det är att när vi får den här uppmärksamheten, att vi verkligen fokuserar våran plan till vilket är vårt nästa land, var finns de största möjligheterna, behoven, teamen och partnerskapen för att vi ska kunna ta nästa steg i våran internationalisering. Om man ska säga till de som lyssnar, tänker jag, som är liksom på väg i den här resan. Vad skulle, om du fick välja en sak av allt det här, vad skulle du säga? Vad är viktigt?
Jag tror att det är enormt viktigt att ett, du har en plan. Mm. Det är A och O. Du har teamet bakom dig, och nu tänker jag inte bara teamet som är anställda, utan jag tänker dina rådgivare, dina partner, allmänt en partner, men vi har också andra partner som vi jobbar väldigt nära, men också att du har en budget. Den där glömmer man ofta. Det kan komma så där på eftersläpet. Inte lika roligt kanske. Nej, men alltså det måste finnas en realism bakom det du ska göra. Mm. Du kan ha en marknadsplan. Och du kan ha en plan för internationalisering. Men du måste ha en budget för det. Mm. Sen är det otroligt viktigt att ha engagerade ägare som är i botten. Nu är Contigo Care ett börsbolag, men vi har ju då en stor aktör som har gått in i Contigo Care genom våra nya emissioner som vi har gjort 2 gånger. Och det här är ju också en jättetrygghet för Contigo Cares fortsatta resa. Så att det är också viktigt att se om man kan påverka, såklart, vem det är som går in och tar den större delen av ägandeskapet. Om du inte själv är grundaren från början. För då har du en annan utmaning. Att du ska släppa delar av ägandeskapet. Till ska man det? Ja, alltså jag tror att man måste vara väldigt lyhörd med. Vad har jag för någon kompetens? Mm. Vad drivs jag av? Och vad behöver jag kompletteras med? Mm. Det kan hända att du är en uppfinnare. Du är en ingenjör. Du kanske har en fantastisk affärsidé, men du kanske är inte bäst på att marknadsföra eller att sälja. Jag tror att man måste vara väldigt noga med att se över vad du själv behöver komplettera med. Mm. Jag tror inte någon är fulländad. Ingen är komplett, nej. Nej. Absolut. Ja, men jättespännande. Jag tänkte, vi pratade lite kort om Almi också. Du sa inför här att du ser Almi lite som en brygga. Och då gäller det väl framförallt kopplat till finansiering. Kan du beskriva lite det? Mm. Jag tänker, finansiering med lån är en sak. Och så pratar du om att man tar in kapital. Så ska man ta in såklart kapitalet. Men jag tolkar det rätt, så handlar det också om att ta in rätt personer som är engagerade och på rätt sätt. Men ja, vad tänker du där? Nej, men så här, jag tror både brygga, och jag skulle säga så här, att det är otroligt lätt att bolla. Jag tror inga frågor är dumma frågor, utan är man osäker så kan man bolla dem. Mm. Och jag tror den är viktig, att verkligen utnyttja den här möjligheten. Det finns mycket kompetens hos Almi. Ni har gjort den här resan hos tusentals bolag. Ni har säkert hört frågorna från många. Och jag tror så att ni sitter ju på en kompetensbank. Just att guida och styra och faktiskt våga utmana och säga, nej men så här tror jag inte, det funkar inte så här. Mm. Och det tror jag är att också väldigt tidigt avstyra saker som man inte ska göra. Just det. Så det tycker jag är viktigt med Almi. Sen, nej, så sa jag ju bryggan, ja. Mm. Därför att ibland så handlar det också om att Almi går ju in, men Almi vill ju också ibland ha en större part som går in och lägger samma del. Om det är en, till exempel i det här fallet som vi har då, en lån. Och då kan man gå in och säga att ja, men om en annan partner går in, en av de stora ägarna går in, men så kontrar vi, så går vi in lika mycket. Och det där är ibland är man inne i en situation att man vill inte gå in och göra en företrädesemission nu. I och med att vi är då i den delen. För en viss del av produktutvecklingen. Som egentligen bara en liten bit. Och vi är nästan där. Och då kan Almi vara den här bryggan. Innan vi går och gör en större. Alltså större aktivitet. För att ta in mer kapital. Mm. Så då blir Almi bryggan. Mm. Och det har ju Contigo Care använt Almi till tidigare. Kul att höra. Och jag som jobbar mycket med affärsrådgivning. Känner igen mig i det här att bolla och ställa mycket frågor och vara ganska jobbig ibland, helt ärligt. Det blir ju vår roll, men för att komma framåt. Jag tänker vi ska avsluta, vi ska lyssna på 2 investerare också, vi ska ha en panel alldeles strax. Att finansiering och kapital är en stor utmaning för många har vi förstått nu. Och nu ska vi få höra investerarnas perspektiv. Vad behövs, vad investerar de i, vad tittar de på och hur tänker de egentligen? Och först ut är Magnus Claesson från Life Science Invest. Varmt välkommen. Tack så mycket. Kul att vara här.
Life Science Invest är Sveriges största ängelnätverk inom life science och medtech. Och du, Magnus, är ju själv utbildad apotekare och har lång erfarenhet inom både medtech och life science. Och jobbat internationellt, stora bolag, läkemedelsindustrin, serieentreprenör och så har du bland annat byggt upp netdoktor.se. Så man förstår här att det finns mycket att lära av er. Så berätta ditt perspektiv, hur tänker du som ängelinvesterare? Ja, det finns många saker och nu har vi ju begränsat med tid idag. Så jag tänkte fokusera lite grann på det som jag tycker är viktigast egentligen för entreprenörerna och de tidiga bolagen. Och det som vi kanske tycker att de behöver mest hjälp med. Och först ut är egentligen teamet. Vi tycker på Life Science Invest att teamet är egentligen helt avgörande om vi ska investera eller inte. Och det är ju lite olika hur teamet ser ut beroende på vilken fas man är i bolaget. Men tittar vi på teamet från början så är det ju erfarenheten för att ha gjort sånt här tidigare är ju såklart väldigt värdefullt. Det är ju inte alla som har möjlighet till det. Men sen är det ju kompetens som man bygger upp i sitt team. Det tycker vi är jätteviktigt att man planerar för hur och vem som ska göra vad i bolaget framgent. Bolagen är ofta väldigt bra på att göra milestones och planering för framtiden. Vi vill gärna se att det kopplas till en kompetensplanering. Så man kan följa hur ska det här faktiskt gå till. Det är kanske lätt att göra milestones, men man vill gärna veta exakt vem som eller vilken kompetens och vem som ska göra detta. Sen vill man ju också att de som man tar in som är nyckelpersoner i teamet, att de har som vi kallar skin in the game. Vi ser tyvärr ganska ofta att grundarna är kvar och sen så tar man in en extern vd kanske som ska sköta kommersialiseringen eller något annat. Och så tar det väldigt lång tid innan de får liksom ett lite större commitment i bolaget. Och det kan ju vara ägarandel eller optioner eller någonting. Men vi ser väldigt gärna att de har ett större commitment och incitament att stanna i bolaget. Vi har erfarenheter, man har tagit in extern vd som har stannat mindre än ett år. Och det är ju inte bra för utvecklingen av bolaget. Jag tycker det är viktigt också att poängtera att den här med kompetensplanering, det har ju en tidsfaktor. Vi tycker ju till exempel inte att det är jättebra om man ska ha in någon som ska hjälpa en med en CE-märkning eller FDA-ansökan eller något. Att man anställer den personen om det är ett tidsbegränsat kompetens man behöver. Då tycker vi det är bättre att man tar in konsulter eller skapar ett advisory board och så vidare. Vi tittar ju också mycket på vilka som sitter i styrelsen och hur man planerar styrelsen. Vi tittar ju ibland på väldigt tidiga bolag där man knappt har en styrelse. Då kanske det är grundaren eller grundarna som sitter. Men när man även där har en plan för hur man ska utveckla styrelsearbetet framgent. För att det är en sak att komma till oss som är ängelinvesterare. Nu är vi ett stort nätverk och har ganska mycket resurser. Men ska man attrahera enskilda ängelinvesterare, då måste man i alla fall ha en plan för alla de här delarna i sin verksamhet. Så det är lite grann om den delen. Sen tänkte jag prata lite grann om det här med kapitalet och kapitalresningen. Och det jobbar ju alla bolagen med. Och vi ser ju nu sista åren att det har blivit mycket, mycket tuffare. Sitter ni där och tittar på detta och har precis fått in allt ditt kapital, så då är det grattis till er. Många av er kommer att kämpa på med att stänga era rundor med det kapitalbehovet som ni har identifierat. Vad vi tittar på när vi träffar bolag som vill ha kapital, det är att ibland får man en känsla av att det här kapitalbehovet är inte så väldigt, väldigt genomtänkt exakt varför man behöver 8 miljoner eller 12 eller 20 miljoner.
Vi vill gärna se en detaljerad plan. Hur har man kommit fram till den här summan som man vill ha och exakt vad ska det täcka i frågan av aktiviteter och mål? Vill man sätta av 2 miljoner för att penetrera tyska marknaden eller 8 miljoner för att gå in i USA eller vad det kan nu vara för någonting? Då vill vi se det och en tidsplan. I dessa tider, när vi började för 3-4 år sedan, då var mycket, mycket enklare att få kapital. Nu så är det svårare. Vi ser många bolag som inte kan stänga sina runder och eller att det tar väldigt lång tid. Så då vill man gärna se en alternativ plan. Söker man 20 miljoner, vad händer om ni bara får 10? Då ser vi det väldigt positivt om man har en plan för det. Vad kommer man då kunna uppnå med de 10? Kan man uppnå samma sak fast det går långsammare? Tar man bort vissa saker och kanske bevisar sig ännu mer så att det blir lättare i nästa steg och få in ett större kapital? Och det kan vara olika saker, men att man har en plan för hur det här ska gå till. Och tid har jag redan sagt att börja med den här kapitalanskaffningen i väldigt god tid. För det kommer ta mycket längre tid än vad man tror. Vad man inte vill se det är när vi ställer frågan hur länge räcker det befintliga kapitalet. Och så får man svaret att det räcker till december. Och nu är vi kanske inne i november. Det är inte bra, för då vet man att då är man ganska nära väldigt jobbig tid med konkurs är det värsta, men i alla fall där man får kanske anskaffa kapital till väldigt dåliga villkor för bolaget. Vi är också intresserade av tidigare finansiering. Både mjuka pengar och andra pengar och hur det har gått och vilka mål man har uppnått med de pengarna. Vad har man faktiskt gjort med de pengarna? Det här med mjuka pengar tycker vi är bra, för det späder ju inte ut ägarandelen för grundarna och nyckelpersonerna, och det tycker vi är bra. Det är också så att mycket av de mjuka pengarna kommer ju från väldigt professionella institutioner, så då känner man lite trygghet som ängelinvesterare att någon annan har tittat på det här caset eller det här bolaget innan och tyckt att ja, men det här uppfyller våra krav på att få pengar. Så det ser vi positivt på att man har och kan redovisa att man har faktiskt fått andra pengar innan. Nästa kapitalrunda, då, det är ju framtiden efter den som vi kanske är inne i nu då. Vi vill se en plan. Får vi 15 miljoner nu, hur länge räcker de? Vad är nästa? Vad behöver vi för ytterligare kapital framgent närmaste åren? Och det kan ju vara tills man blir kassaflödespositiv eller till att man har ett uppköp eller exit eller vad det nu kan vara. Men i alla fall har en plan och idé för hur mycket pengar man behöver på hela resan. Och det som givetvis är mest intressant då, det är ju statiskt denna runda som när ni kommer till oss och vill ha pengar. Hur går det? Man vill veta vilka andra aktörer är med i diskussionen nu. Och då är det ju lite grann varumärkesbyggande kan man säga. Att har man med stora investerare som vi litar på och har bra samarbete med, då är det lättare för oss att ta ett positivt investeringsbeslut. Och vi jobbar ju till exempel mycket med Almi Invest och har utvärderat bolag tillsammans med Almi Invest och även samarbetar när det gäller DD, due diligence på bolagen. För vi har inte den kapaciteten riktigt att göra en fullskalig DD, utan då behöver vi lite hjälp som ängelinvesterare då. Och sen så är det också så att ängelinvesterare är ju aldrig lead investor. Man måste ju veta vem som är lead investor, så man vet att när det blir kapitalbehov planerat eller oplanerat framåt, att det finns någon med lite muskler som kan hjälpa till. Och sen tänkte jag avsluta lite grann med det här med skalbarhet och sådär och affärsmodell. Det är svårt och tidigt bestämma exakt vilken affärsmodell man ska ha. Men man måste ju ändå
bestämma sig och prova. Och det här kan ju ändras under resans gång beroende på var någonstans i bolagets resa man är. Pratar man tidiga bolag, då har man ofta en idé om hur det här ska gå till. Vilken är kunden och hur ska vi sälja? Och det är svårt, kan jag säga. Och det ändras ofta i bolagen att man får lägga ner ganska mycket tid och resurser för att verkligen se hur stor är marknaden. Vilken är marknaden? Och vem är kunden? Vem ska betala för min tjänst eller produkt? Och i Sverige har vi ett ganska komplicerat system med regioner och sånt. Om man håller på med sånt som är aktuellt där. Och det är uppköp och upphandling och så vidare. Och för att komplicera det ännu mer då, när man ska då vidga och utveckla hela konceptet till andra marknader. Då kan det vara helt andra spelregler som gäller. Och det måste man också vara medveten om att. Bara för att det fungerar i Sverige så är det inte säkert alls att det fungerar i Tyskland, utan då får man tweaka sin affärsmodell och titta över vem ska man samarbeta med till exempel. Det är inte trovärdigt till exempel att man ska lansera i USA helt själv med team på 8 personer, utan då vill man gärna se vem har man krokat arm med som ska hjälpa en. Sen är det också det sista här, vidareutveckling av produkt och tjänst. Vi ser ju jättegärna att det inte är en singel lösning, som en enda produkt som man säljer. Det kan vara bra i vissa fall, men vi ser ju att risken minimeras om man har möjlighet att utveckla produkten och tjänsten. Man kan hitta nya kunder, nya infallsvinklar. Det kanske olika nivåer på investeringar som kunden måste göra. Det tittar vi också mycket på för att se om vi i Life Science Invest tycker att det är intressant att investera. Så det var lite kort. Bra, tack så mycket. Det är teamet och det handlar om kapital och go to market. Kan du berätta lite, hur går det till rent praktiskt? Vilket skede ska man vara i när man kommer till er? Ja, vi på Life Science Invest, vi är ju ganska tidiga bolag, men vi vill ju inte vara i rena forskningsbolag. Vi vill att man ska kommit längre. Så vi tittar ju på bolag som behöver kapital på mellan 5 och 30 miljoner. Sen kan vi göra undantag om vi snubblar på, men riktiga guldkorn. Sådär, så gör vi det. Men det är den storleksordningen. Och sen så har vi också att man ska ha någon plan eller strategi för exit inom 5 år. Och det förstår jag att det kan vara svårt, men man måste ändå ha tänkt tanken. Och det kan ju vara en samarbetspartner, det kan vara en större leverantör eller vad man nu ser i sin egen affärsplan i framtiden. Så måste man ändå adressera det, att det finns en möjlig exit inom 5 år. Mm. Och där som du är lite på kanske min sista fråga. Jag tänker också koppla till det Erika pratade om, att det är viktigt med vem som investerar. Mm. Och ni bidrar ju såklart med pengar. Men vad bidrar ni med? Alltså finns det mjuka värden som är minst lika viktiga eller viktiga? Det är en jättebra fråga, för att vi sätter väldigt stor stolthet i att vi inte bara ger pengar. Utan vi har ju 80 affärsänglar i vårt nätverk. Minst. Och vi gör en kompetensinventering. Vi frågar varje, de får fylla i ett ganska avancerat formulär, på vilka kompetenser de har och vad de kan bidra med. Sen utser vi en investment lead. Till varje bolag vi investerar i så har vi en investment lead som är point of contact, som har regelbunden kontakt med bolaget. Så vill bolaget och önskar hjälp med någonting. Och ibland identifierar de inte det själva, utan det är investment lead som identifierar att nu behöver ni hjälp med någon som kan IP, juridik, marketing, sales eller vad det är. Då går de in i kompetensdatabasen vi har och frågar respektive, har du lust och möjlighet att hjälpa till? Så vi hjälper i princip alla våra bolag. Bra, jättebra att få det förtydligat. Och sista frågan då, som också hänger ihop med nästa. Mm. Presentatör, vad skiljer ängelinvesterare från riskkapital? För det första är det ju tidsaspekten. Vi är ju mycket tidigare, tar större risk generellt sett. Sen är det ju så att risk,
riskkapital, de ska ju egentligen få tala för sig själva, men det blir lite hårdare bandage där, lite större krav och rapportering och sånt där. Vi försöker förbereda våra bolag med just det för att också begära rapportering, men inte belasta dem så mycket, utan, men ändå förbereda dem för riskkapitalsrundorna. Bra, tack så mycket. Vi återkommer i panelen. Ja, tack så mycket. Då är det dags för vår nästa gäst här i studion. Vi har Natasha Palm här från Almi Invest. Och du ska berätta om hur och varför Almi Invest investerar i bolag. Men först tänkte jag börja med, jag pratade med Magnus precis här från Life Science Invest. Och jag frågade honom vad som skiljer ängelinvesterare från riskkapital. Så vad tänker du runt det? Vi jobbar ju ganska mycket med bolag som har tagit in ängelinvesterare. Och i ganska många fall så är vi kanske den första så kallade institutionella investeraren. Och det är skillnad, framförallt bolag kan bli ganska chockade. Framförallt vad gäller formalia. Att formalia-biten brukar behöva skärpas upp en del. Och att finns oftast många fler avtal. Det finns mycket mer ordning och reda som man ska få in i bolaget. Så att det är framförallt den administrativa och formella delen som brukar skilja sig. Bra, tack för det. Jag tänker att du får berätta. Ja, varsågod. Absolut. Ja, jag kommer ju som sagt från Almi Invest där jag jobbar i riskkapitaldelen av Almi. Vi är ett statligt riskkapitalbolag. Vi finns i hela landet. Vi har kontor tvärs över hela Sverige. Och vi är faktiskt Sveriges flitigaste investerare. Vi har över 350 aktiva portföljbolag idag till ett värde över 3 miljarder kronor. Och vi är cirka 45 investment managers, alltså de som är investeringsansvariga på Almi Invest. Vi är en marknadskompletterande aktör och det betyder att vi investerar tillsammans med privat kapital alltid. Så att i och med att vi är statliga så är vår roll av staten att vi ska säkra stabila investeringar även när det är konjunktur och svängningar och när det händer saker ute på marknaden. Men framförallt då att komplettera den privata marknaden när risken är som störst i bolagen. Vår roll är att både sänka risken för bolagen i det skedet och göra så att fler överlever och tar sig till en fas där de kan bli attraktiva för mycket större investerare, samtidigt som vi då sänker risken även för våra privata medinvesterare. Vi investerar alltid i tidiga faser, det är oberoende av bransch. Vi ser verkligen till att i och med att vi finns i hela Sverige så att vi finns tillgängliga för bolag utanför storstäderna också. Och vi har fler saker egentligen än kapital. I och med att vi är flitiga investerare, vi ser ganska mycket specialfall, olika situationer som kan inträffa i en startup. Så att vi kan bidra förutom pengar både med kompetens, med erfarenhet, med nätverk, med struktur, med bolagsformalia och andra frågor som en startup kan behöva hjälp med. Så att när vi går in, vi är alltid aktiva ägare. Vi är både coach till våra bolag. Vi kan hjälpa till i rekryteringar när det gäller att hitta rätt personer. När det gäller att planera sina emissioner. Vi kan bidra med erfarenhet vad gäller legala frågor, olika transaktionsfrågor, hjälpa till att skapa optionsprogram. Allt beror på vad ett bolag har för behov. Och vi har ett nätverk på nästan 2000 medinvesterare i Sverige som vi samarbetar med. Vi har personer, nyckelpersoner i vårt nätverk, både till styrelsen och till ledningsgrupper som är sakkunniga och som kan vara bra teammedlemmar eller medrundare. Och framförallt så har vi det i hela landet och kan lätt få tag på det. Så får man in Almi Invest så får man även in en kompetens och mycket hjälp på traven. Och framförallt vad gäller då struktur. En av våra främsta uppgifter när vi går in i bolagen, det är att hjälpa till att få ordning och reda i styrelsearbetet, i rapporteringen,
att det blir rätt struktur, att strukturkapital förvaltas väl i bolagen. Vi har några investeringsramar. Vi får ganska ofta frågor vilken typ av bolag vi investerar i och vad vi har för begränsningar. Och vi är, till största delen är vi precis som vilken annan investerare som helst på marknaden. Det finns några saker som skiljer sig, och det är att vi alltid måste investera tillsammans med privata investerare. Vi får ta oftast maximalt 50, ibland 70% av en runda. Så att resten av rundan måste komma från privata investerare. Vi har en gräns på 10 miljoner kronor per bolag, och ofta investerar vi kanske 1-4 miljoner kronor i en första runda. Så det ger lite känsla om vad det är för storlek på rundor och typ av bolag som vi investerar i. Vi försöker hamna på ungefär 10% ägande i en första investering. Och sen det viktigaste, om man vill ta den vägen, att man vill ta in riskkapital, så är det att det finns en exitvilja och exitpotential. Och just vi har en exithorisont på 5-7 år. Vad letar vi efter då? Vi letar efter nya, unika bolag som kan ta position på världsmarknaden. Det ska vara en bra mix av kompetenser. De ska komplettera varandra, både vad gäller beteende, vad gäller erfarenheter. De ska kunna samarbeta och ha liknande vision om bolaget. Bolaget ska ha en skalbar affärsmodell som löser verkliga stora problem. Och det här med skalbar är speciellt viktigt för att ett bolag ska bli intressant för riskkapital, så är det ju just att kunna visa skala, att kunna skala både inom Sverige och på en internationell marknad. Och sen ska det vara unikt förstås. Det ska vara lätt att hålla borta konkurrenter. Och så förstås att det finns en rimlig värdering och ett definierat kapitalbehov och exitvilja. Oftast så investerar riskkapitalbolag mellan 2-3% i 2-3% av alla bolag som man träffar. Vi investerar i 7% ungefär av alla bolag som vi träffar. Men det säger också något om hur många bolag som ofta passar för att ta in riskkapital. Att det är långt ifrån alla bolag. Vill du prata mer med oss? Vi finns på Alminvest. Man får gärna ta kontakt med oss. Vi har på vår hemsida Pitcha din startup, där man får skicka sin pitch deck och lite information och bli kontaktad. Så ta gärna kontakt med oss. Ofta följer vi bolag 1-2 år innan vi gör en första investering. Så vi välkomnar att ha tidiga dialoger med våra potentiella framtida portföljbolag. Tack så mycket, Natasha. Vad är de vanligaste frågorna ni får när bolag kontaktar er, och kanske också vad är de vanligaste misstagen? Vi får ganska ofta frågor just vad är det ni söker och passar vi för er och när ska vi komma till er? Och vi brukar svara att det är, man ska inte komma för tidigt, man ska inte heller komma för sent, för då är vi för små och vår insats gör inte så stor skillnad. Men man ska helst ha validerat att det finns ett marknadspotential. Vi brukar kalla det product market fit. Att man har hittat att det här är verkligen ett produkt som löser ett stort problem. Och att kunderna gärna vill ha det. Och sen ska man helst inte vara en ensam grundare. Man ska vara ett team. Det är svårt att skala ett bolag som ensam, så det måste man visa att man faktiskt har för avsikt att bygga ett team. Man ska ha tänkt igenom affärsmodellen. Det största misstaget som många företag gör, det är just att fokusera för mycket för produkten och för lite på hur man bygger bolaget. Och vad ska det vara för affärsmodell? Hur ska ni finansiera er? Hur ska ni bygga ert team?
Hur ska ni validera er marknad? Där brukar vi brukar säga att vi investerar i produkt, vi investerar inte i produkten utan i ett bolag. Vi köper aktier i ett bolag. Så att, och det är någonting som alla andra investerare också kommer att titta på. Så det är viktigt att man kan visa prognoser. Hur kommer vi tjäna pengar? Hur kommer ni som investerare kunna tjäna pengar på det här bolaget? Hur ska ni göra en exit? Så att det största misstaget är absolut att man fokuserar för mycket på produkten och för lite på själva bolaget och affären. Då tänker jag direkt, eftersom jag jobbar med affärsrådgivning på Almi, hur ser du att både råd i affärsrådgivning och kanske också finansiering kompletterar, och hur kan vi hjälpa till i resan dit, som du just berättade? Precis, det är ju jätteviktigt det här att man söker riskkapital vid rätt tidpunkt. Dels är det först viktigt att kolla, är vi ett, det är endast 0,05% av alla bolag i Sverige som tar in riskkapital. Så man ska först tänka, är riskkapital rätt väg för just mitt bolag? Man ska vara beredd att bygga team, man ska ha en idé där man inte vill växa organiskt eller tycker det går för långsamt. Man ska vara villig och beredd att släppa in någon kontroll, alltså att dela, att inte kontrollera bolaget själv, att ha andra som är med och styr. Så det är viktigt att tänka igenom de här aspekterna innan man bestämmer sig om riskkapital är rätt väg. Det finns många andra vägar och det finns, då gäller det att ställa sig många frågor innan man väljer den vägen. Och då är det, vill man gå den vägen så är vårt tips att komma så långt som man kan på egna medel. Helst validera produkten, att du kan bevisa att det finns en marknad. Du ska gärna ha byggt team, ha fått in rätt kompetenser, rätt nyckelpersoner, se till att de har rätt incitament i bolaget. Och det kan man ju få mycket hjälp av på Almi, just med rådgivning, med att bli coachad, komma till rätt läge. Det finns lån och det finns även, Almi har väldigt mycket kunskap internt om andra typer av mjuka medel också som går att få tag på som bidrag och liknande. Så att se till att komma så långt som möjligt. För släpper man in riskkapital för tidigt, då är det en stor risk att man blir för utspädd. Att grundarna inte har tillräckligt stort incitament att stanna kvar i bolaget. Och då blir man inte attraktiv för de större investerarna i nästa steg. Så nyttja Almi och andra resurser som finns för att komma så långt som det bara går innan man går riskkapitalvägen. Spännande. Jag tycker att du summerar mycket av det som både du och de andra har pratat om idag. Så jag tänker tusen tack för din presentation. Och jag tänker att med det så går vi över till en liten panel för att fortsätta. Välkomna, och nu har vi alla fyra på plats här. Och vi har ju hört mycket och lärt oss massor under det här seminariet. Och jag tänker vad vi kan dra för lärdomar av varandra och sådär. Magnus pratade mycket om teamet, nyckelkompetenser. Hur behåller man nyckelkompetenser? Och se till också det här att man kanske ofta inte har personer, men man behöver rätt personer. Så jag tänker lite reflektioner runt det då, Johannes och Ulrika. Johannes, jag skickar ordet till dig först, tänker jag. Ja, det är ju olika faser när man bygger den här typen av bolag. Åtminstone har det varit så för oss att i början behövde vi duktiga ingenjörer och sen behövde vi säljare och sen behövde vi andra kompetenser i bolagsbyggandet. Och vi har ju en ganska varierad personalgrupp. Sen gäller det att hitta de människor som är lite entreprenöriella i sig själva, som tycker det är okej att göra sånt som inte ingår i den ordinarie yrkesrollen eller som är flexibla och kan springa på det som händer. Och ofta har man ju fler funktioner i ett litet bolag än vad man har personer, så man måste jobba med flera saker. Alla måste vara redo att kavla upp ärmarna och hugga i. Ja, vad säger du, Ulrika? Nej, men jag kan bara fylla i där. Jag tror att det där är jätteviktigt. Man har en roll på papper, men man gör så mycket annat. Och jag tror att det är nyckeln till att också få den här teamkänslan, att man jobbar ihop med problemen och att man fokuserar på att lösa problemen. Och sen så måste man ju behålla nyckelkompetensen, och då måste man hitta incitament för att de som är där från start och lägger ner sin själ och sin tid till att bygga bolaget, att man också behåller kompetensen. Och då finns det ju valmöjligheter att göra för företagen att behålla kompetensen. Låter det
Bra, rimligt. Har du någon kommentar, Magnus? Nej, men det är ju, de har ju förstått. De har förstått. Så det är jättebra. För det är väldigt viktigt såklart. Ja. Vi har också, på Almi pratar vi ofta om att man ska ha mod att växa. Och jag tycker, även om ni inte har sagt kanske orden, så tycker jag att jag hör med det liksom underläggande i det som vi har pratat om. Johannes pratade om att man ska liksom ut och testa sin affär. Man ska skämmas, sa du, när man är ute. Och Ulrika pratade om att man ska våga ta hjälp. Mm. Och så, vad tänker ni runt de här frågorna? Mm. Natasha? Det är jätteviktigt att man vågar just ta hjälp, skaffa partners, ha rätt team som också vill samma sak. Och framförallt att man tänker också, jag tänker att affärsmodellen är ju väldigt viktig, att den är anpassad så att man kan skala på ett bra sätt, att det inte kräver att man att det kostar lika mycket att bygga resurser för att växa som det kostar att skaffa nya kunder eller göra nya affärer. Så att affärsmodellen tycker jag är väldigt viktig. Men det är väldigt viktigt att ta med sig det perspektivet redan från början och tänka skala. Ska man skala så blir Sverige litet ganska snabbt. Mm. Så att man måste tänka internationellt också. Mm. Magnus? Ja, jag håller helt med och jag tycker man kan ta det till och med lite vidare att vi vill ju att de har en bra och sund affärsmodell. Jag tycker det här som Johannes tar upp, att man ska testa tills man skäms. Det ska man verkligen göra och det gör man redan på produktstadiet tycker jag. Mm. Och tar in kunden eller den tänkta kunden redan från början, vad är det de vill ha? Vi har sett massor med bolag som har sin produkt eller teknisk lösning. Mm. Men när de sen börjar approchera kunden så säger de att det är inte det vi vill ha. Vi vill ha hela mycket större produkt egentligen, integrerad. Då får man göra om. Det är bättre om man är ute tidigt hos kund och tittar på vad är det som fungerar. Mm. Och ni har alla mer eller mindre också varit inne på att man måste vara villig att göra om sin affärsmodell och anpassa den. Så det hänger ju lite ihop med det också, tänker jag. Ulrika, du pratade om det här att det finns ibland ett glapp när man behöver pengarna som mest. Du pratade lite om det. Vill du formulera frågan nu när vi har Natasha och Magnus? Det kanske inte säkert ni är svaret, men passa på. Men vi kan ju passa på, tänker jag. Nej, men ibland står man ju i en situation att man står precis där på gränsen att göra någonting revolutionerande. Man vill inte göra en stor nyemission, företrädesemission eller någonting. Man vill ha den här lilla glappet. Det kan vara några miljoner. Och då får man ju ganska ofta svaret att men bara ni visar på ännu bättre lönsamhet så kan vi investera. Och då är man ju fast, och det här tror jag många fastnar i. Vad är det? Finns det någon som täpper det där glappet om man har om man verkligen kan förklara och bevisa att det här är någonting? Tar vi Magnus först den här gången, vad säger du? Ja, alltså vi skulle ju kunna täppa till det glappet om det är några miljoner som man vill ha. Mm. Men då blir det en ny aktieägare. Mm. Och vi får ju ofta sådana, eller ofta vi får sådana här propåer. Och ibland så är det då ett rakt aktieköp då i princip. Mm. Eller så är det ju någon form av konvertibelt lån. Mm. För jag vet ju, många av våra bolag, de går till banken och de säger precis det du säger. Nu har ni lånat pengar redan eller... Mm. Ni måste ha lönsamhet innan ni kan få låna mer. Så att det är ju ett problem. Mm. Det vanligaste tror jag att man går till befintliga ägare. Men då vill ju till att de ställer upp med de pengarna. Och då kommer man i problematiken på värdering och massa andra saker som man ska lösa då. Med, om inte alla aktieägare ska gå in och det kanske blir för små duttar då. Så att det är ett problem. Men affärsängelnätverk är i alla fall en möjlig lösning. Natasha, någon annan komplettering? Alltså det absolut bästa är om man redan från början har tänkt, när man tar in investerare, att man tar in den typen av investerare som man vet kommer kunna stötta lite mer långsiktigt. Mm. Så att om man hamnar i en sån situation, att det finns någon slags underförstånd eller samförstånd att man kan stoppa in mer pengar. Sen är det inte alltid, ibland går det inte för att befintliga ägare vill inte, ibland kanske man inte har den typen av ägare. Så då, det blir ju ofta att man får ta till det som fungerar. Ibland kanske man måste gå ner i värderingen, ibland kanske man måste ge extra option, ibland
är det bara lån? Man ska inte heller underskatta mjuka medel, alltså om det är ett steg som är internationalisering, eller det finns också mycket bidrag att söka för speciella typer av insatser. Och det var Magnus lite inne på också, att då, det är även en fördel, ser ni, om man har faktiskt fått mjuka pengar, för att det visar att en annan aktör har varit inne. Exakt. Tänker du så? Ja, det är ju väldigt validerande för bolaget. Mm. Det är ju ganska hög konkurrens oftast om de här medel. Så det är väldigt bra betyg om bolaget har fått den här typen av pengar. Bra, tack. Mm. Jag tänker vi bara ska kort summera någonting, ett litet medskick från var och en av er innan vi avslutar. Jag tänker Magnus, vi tar härifrån. Ja, nej, men det har alla förstått som har lyssnat, att kompetens, det är det viktigaste. Så planera för kompetens i bolaget och bolagets framtida utveckling. Yeah. Och sen behåll den kompetensen. Natasha? Jag skulle säga, se alla steg. Man ska planera sin kapitalanskaffningsresa. När passar det med mjuka pengar? När passar det med lån? När passar det med riskkapital? Hur många rundor ska vi ha? Hur mycket ska vi späda ut oss? Vad kommer vi ha för kapitalbehov framöver? Att försöka se alla steg så tidigt som möjligt på resan är jättevärdefullt. Mm. Ulrika? Jag skulle säga mod. Ja, det blev modet där. Mm. Ja. Jag tror att man måste testa den briljanta affärsidén och produkt man har. Jag tror att man måste testa den tidigt. Så mod. Mm. Sista man då, Johannes, ett sista. Mm. Ja, jag går tillbaka till något jag sa förut, att man hela tiden är en form av säljare. Man bygger relationer runt sig med investerare, självklart, långivare, leverantörer, anställda, kunder förstås. Och att man måste ha med sig det perspektivet genom hela resan. Mm. Tusen tack för fantastiska presentationer. Jätteroligt att träffa er och jag har lärt mig massor. Och jag hoppas också att alla som har lyssnat har fått ny kunskap, ny inspiration och tankar. Och är det så att man är intresserad och vill veta mer om dagens tema eller lära sig mer om det här med från idé till skalbar innovation, så kan man gå in på sidan som den här sändningen visas på, så finns det en länk där man kan anmäla sitt intresse. Tusen tack för idag. Tack så mycket. Tack. Tack. Tack.